Tjenare och välkomna tillbaka till en ny video. Ja, det var väl kanske 2 veckor sedan, tror jag. Jag spelade in när jag var hos Elin sist, men idag blir det något helt annat. Jag passar på när sambo sitter och spelar. Så ja, men vi kör väl igång. I den här videon tänkte jag att vi skulle köra en liten haul-video, eller hål-video. Ja, jag kommer faktiskt inte ihåg hur man nu säger det där, men haul, whatever, ni förstår. Jag skulle faktiskt ha gjort det förra året någon gång, men nu blev den lite efter eller sådär, för att jag har gjort annat och ibland inte orkat. Men jag ska inte köta så mycket mer än vi drar igång. Sånt som jag har köpt sen någon gång förra året eller sådär. Kan ju börja med att jag köpte för ett tag sedan ett jäkla pack strumpor från Dollarstore. Någon gång förra året. Tyvärr har jag ju typ redan klippt och öppnat ett par, för jag hade väldigt dåligt med strumpor i garderoben. Så ja, man behöver ju det när en del går sönder och ja, sådär. Så ett pack strumpor är bra att ha faktiskt. Och sen så köpte jag ett par i somras, tror jag. Men det blev aldrig att jag använde dem, ett par skor. Får väl använda dem till sommaren då. Jag tror jag, så här har jag haft för ett bra tag sedan, och då hade jag, tror det var röda snören hade jag satt här då, så att det skulle bli lite så här, ja, men lite snyggare än vita, men vita är ju snygga också. De här kom jag faktiskt inte ihåg vart jag köpte, men inte i Karlstad i alla fall, men jag köpte de här någonstans här i stan. Kan det vara Dollarstore också, tror jag. De säljer ju skor där med, så jag tror det var på Dollarstore, jag är inte helt hundra. Eller så var det någon skobutik, jag minns inte. Ja, vad är det? Vi går vidare. Ställer dem där. Och så har jag någonting mer jag köpte från Dollarstore någon gång förra året. Se vad det kan vara. Köpte ett pack med isformar som ser ut som bananer. Jag har ju köpt flera tag, men en del har jag tyvärr redan använt. Och sen så köpte jag 3 sorters nagellack, och jag som är så dålig på att spara ut naglarna. Ja, men jo, korta deluxe, ja. Jag är dum som biter av dem. Jag måste låta bli med det, ärligt talat. I alla fall, jag köpte 3 stycken nagellack för, ja, ett i silver-ish för 10 kronor. Så, någonting. Och sen så köpte jag ett i guld. Guldglitter, jag tycker det är rätt snyggt. Och sen så köpte jag ett som jag tyckte såg lite vinterigt-ish, julish, någonting, jag vet inte. Men det ser ut så här. Det är lite röd-vita prickar, något sånt. Det var i alla fall dem. Jag måste som sagt försöka spara ut så att jag kan... Var ska vi ställa dem då? Jag ställer dem här uppe kanske. Så, kan vi ställa dem där. Sen köpte jag någon gång förra året, jag var med mamma en sväng till... ja, men någonstans i Karlstad, inte Bergvik, utan det var på det här där de har Elgiganten och det här. Jag kommer, Välsviken hette det till och med, tror jag. Ja, just det, för det är där de har det. Var jag in och köpte... Hoppas jag har någonting vettigt här att visa. Ni som har följt mig ett tag minns ju kanske att jag visade att jag hade köpt en röd regnjacka. Jag kommer inte ihåg riktigt vilken video det var, men det är bara att bläddra eller scrolla ner och kika utav där som jag visade den. För jag vet att jag hade gjort en video där jag visade upp min röda regnjacka då. Så, och då passade jag samtidigt på i samma veva att köpa ett träningslinne. Så det tar jag visa upp nu då. Men, ha, och där trillar kvittot. Bravo. Ska vi se här om jag kan visa det rätt här. Den var jättebillig. Den kostade bara typ 99 kronor. Den har kostat 300 kronor. Så det var väldigt bra repris på den. Tur jag hade där. Ska se om jag kan backa lite så att jag kan visa lite hur den ser ut. Ska se, det här är i alla fall bakdelen. Bakdelen.
Och det här är fram. För jag har ju lite halvkast med, ursäkta, jag skulle plocka upp kvittot. Halvdåligt med, träningslinnen, så jag behöver lite extra helt enkelt. Den får jag stoppa i garderoben sen. Lägger jag bland strumporna. Nu var det inte så mycket mer där i då. Kan jag lägga undan. Då kan jag lägga undan den kassan. Kände att nu måste jag börja rensa här någon gång. Faktiskt. Så jag får det gjort. Var det något mer? Jag har ju en känsla att det faktiskt var något mer. Ja, men just det, ja. Jag hade för bra länge sedan beställt ett nytt duschdraperi från Wish. Från Wish, Wish, Wish. Och där, apropå det förresten. Jag kan inte beställa därifrån längre. Är det någon av er som kan det? För jag har försökt flera gånger från min telefon. Jag vet inte vad det är. Det bara funkar inte. Liksom, jag går till betalning och så bara står det någonting konstigt att det funkar inte. Så ja, jag kan inte beställa något därifrån längre när jag väl vill ha någonting. Så jag vet inte vad jag ska göra då. Ska se här. Det här. Men snälla någon. Ska pinta. Så. Det här ska jag någon dag ta och hänga upp. Fick jag med matta också? Nej. Nej, fick jag med. Okej, det här känns lite taskigt. Jag vet inte om jag kan visa det. Så. Jag beställde ett duschdraperi som är en massa palmer på. Ja, ni som följt mig tidigare, ni vet att jag älskar palmer och utomlands things. Så. Och det lustiga är ju också att Eurocraft fick ju Sunbon en badrumsmatta med Walking Dead på. Så jaha, vad ska jag göra nu med min badrumsmatta? Jag kan visa hur den ser ut i alla fall. Säg för fasen inte att. Nej, ja. Okej, vi tar mattan då. Ska vi se. Svårt kanske. Åh ja, nu ska vi se. Nu håller jag på att trilla lite grejerna här. Ska vi se. Kan visa på håll här. Så. Jättefin. Med massa snäckor ner till här. Så jag slår vad med att jag kommer aldrig få nytta av den här i badrummet. För att om jag lägger min där då kommer jag bara få höra. Jaha, men jag fick ju min matta som jag vill ha där. Vad ska jag? Får inte jag ha någonting jag? Ja, för det var lite rättvist då. Och vad fick jag med? Jo, en sån här som man har under toaletten. Och det har jag min sambo också. Dessvärre med Walking Dead på. Så då kan ju inte jag göra någon nytta av den här inne på toaletten heller. Då är den mattan där. Nu får jag ha den ifall att Findus olyckligtvis spyr ner båda mattor. För att ha här i här. Visst, det går att tvätta mattorna. Man. Okej, sen fick jag med ett. Ja, det hade jag inte räknat med. Sån här sjö, vet du, tygslock som man satte på toaletten. Jag trodde inte det här skulle vara tyg, ärligt talat. För att när jag beställde det här, enligt bilden, det visade att det skulle vara en sån här som var på toalettlocket. Men hur fräscht är det? Är min fråga. Och sätta ett tyg på toaletter. Ni får gärna skriva kommentarer om det. Vad ni tycker här nedanför. Om ni tycker att det är fräscht. Och sätta tyg ovanpå toalettlocket. Eller om det är ofräscht. Det hade varit väldigt roligt att veta era synpunkter på det. Men som sagt, jag behöver inte visa så mycket av duschdraperiet som jag har här. Så ska jag krokar också. Bra. För att duschdraperiet ser precis likadant ut. Lägga den där. Så det var väl inte så mycket mer. Titta runt och funderar. Nej, jag tror nog inte det var någonting mer. Jo, jag beställde väl en sån här grej för att ta bort katthår med för ett tag sedan. För att jag hade dåligt med såna här rullar. Man kunde köpa på dollarstore såna här rullar som var klister på. Men då var de slut, såna här påfyllningsrullar. De finns ju inte att köpa på dollarstore här längre som det fanns förr. Och det är rätt tråkigt. Så jag beställde en sån här från någon sida. Jag kommer inte ihåg vad den heter nu. Men för roller kallas den. Och det här var tyg. Och jag trodde inte det här skulle vara tyg överhuvudtaget. Så där får man typ dra så här.
Ja, funkar väl sådär. Och jag frågar en del på kattgrupper på Facebook om en del tycker den här är bra. De har skrivit typ att den är superbra. Ja, jo. Drog den ett par gånger på täcket där i sängen. Men det är fortfarande katthår kvar så jag fick dra ett hell... Ja, skotta. Men det... Nej, den tycker jag inte var något bra. Så därför istället shoppade jag lite nya klädrullar. Och rullade bort hår med. 2 för 10, perfekt. Så då köpte jag ett antal. Typ 2, 4 plus 2 till som jag redan har gjort slut på. Typ nästan. Ja, jag har väl en till här då. För den jag köpte 6 stycken. Och en har gjort slut på, den här har nästa gjort slut på. Det dumma är att de här går inte byta rulle på. Utan de här är så väldigt lite på till och med. Och det är också tråkigt. Sorry om jag gör så. För att jag är lite halv, inte tät, men ja, jag är inte sjuk i alla fall eller så. Så var inte oroliga för det. Men i alla fall, så 2 för 10, superbilligt och bra. Så nu har jag det ett tag. Så nu köper jag ju liksom lite till och från. Ja. Så att, ja. Men det är väl inte så mycket mer som jag har shoppat. Så att säga. Ja men just det, jag kom faktiskt på att jag hade glömt en sista grej. När jag trodde att jag inte hade något mer att visa i min hållvideo. Så jag hade lite från H&M också. Något mer, jag tror inte jag hade det tidigare från honom. Ja. Jag köpte, ska se, jag måste kolla kvittelsen. Sommarkläder, jag ska se vilket år var jag köpte detta. Typ augusti. Nej, september. Under september månad köpte jag ett par sommarkortbyxor. Ett par... Fito. Som jag trodde jag skulle få användning för i somras, men jag glömde bort dem. Efter att jag hade handlat. Då tänker ni, hur tusan glömmer man bort kortbyxor som man har shoppat under, och använt under sommaren? Ja, det undrar jag också. I alla fall. Ska vi se. Det här är i alla fall första paret. Fast så här. Och jag med mitt djungelish. Kolla, det matchar till och med min tapet. Helt otroligt, nästan. Så här. Kanske ska jag ta mig lite bakåt så kanske ni kan se. Så. Ska jag göra så här? Kan ställa mig på knä. Oj, stolen snurrar lite. Så. Och då går det ju då. Så, jag vet inte, ser ni där? Ser ni eller? Jag hoppas det. Ja, något sånt i alla fall. De här, jag köpte liksom 2 olika storlekar i och med att jag trodde inte den ena kanske skulle passa eller sådär. Så den här är väl i 36 och den andra är i 38. Och de här kostade ja, 99 kronor, jättebilliga. Så ja. Nu till sommaren så kommer jag absolut använda de här. Det är till och med fickor på dem. Tror är det absolut. Ja, någonstans är det fickor på de här. Här. Ska vi se här. Där hittar vi en ficka. Där var det en ficka. Det är fickor på båda sidor. Köpte som sagt 2 likadana, fast i 2 olika storlekar. Så de ska också hänga in i garderoben. Så nu tror jag absolut att det inte är något mer. Och är det något mer då får jag väl typ klippa in det ytterligare med ytterligare en till grej som jag har shoppat. Så jag tror inte det nu när jag har tittat omkring mig. För jag märkte att jag hade hängt en H&M-påse efter sängkanten och kom på. Ah, men gud, det var ju en till sak också. Men ja, det här var nog sista grejen. Absolut nu så okej då, jag gör ett sista. Det var en sak till. Jag såg, jag glömde den nu. Ja, jag hade beställt för ett tag sedan från Clas Ohlsons hemsida. Såna här. Jag har ju sett reklam om den en massa gånger. Och de har ju visat att det ska tydligen vara jättebra att hänga upp tavlor på. Utan att man slipper spika hål och bara hål i väggar och sådana grejer. Så jag ska testa de här framöver. Och hänga upp någon tavla någonstans. Inte efter den väggen i alla fall. Men det blev efter en vägg på den där sidan. Alltså, jag ska hänga efter den sidan någonstans. Ska jag hänga.
någon tavla någon gång eller så. Ja, men nu när jag absolut tittar mig runt en absolut sista gång till så är det faktiskt inget mer att visa. Har ni gillat den här hallen så får ni jättegärna lägga massa tummar upp vad ni tyckte och lägga några kommentarer vad ni tyckte som sagt om toalett. Oj, sorry, vänta. Kommentera som sagt nedanför här om ni tycker att det är fräscht eller inte fräscht att ha ett sånt här tygdass på dasslocket som en synpunkt. Det hade varit kul att höra era kommentarer som sagt på det. Och som sagt, är du ny på kanalen så glöm inte att prenumerera på knappen någonstans här nedanför. Bara klick, klick, klicka på den. Och sprid gärna min kanal vidare till fler om ni vet att det finns fler som gillar att se på haul-videos och vloggar och allt sånt som jag håller på med på min kanal. Så ses vi till nästa gång jag laddar upp någonting nytt. Vad det blir får man väl se då. Eftersom jag gjorde en liten omröstning för er som följer mig på Instagram. Så gjorde en omröstning där om vad ni ville se först. Så det kommer ta ett tag innan jag lägger upp en del videos då. Ja, jag liksom spelar in och lägger in, spelar in, lägger in. Och så den videon som ni har röstat på som ni ville se först lägger jag absolut upp först. Utav det som ni har röstat. Så ses vi till nästa gång. Bye bye. Thank you.